Morgan och jag kände att det faktiskt var dags att vi tog och testade en miljöbil igen. Sist vi körde någonting så körde vi en BMWs 330e, vilket var en väldigt trevlig bil. Så för att vara lite effektiva så har vi faktiskt samlat 2 bilar denna gång. Dock av samma variant. Som ni ser här så är det Hyundai Ioniq. Frågan vi ställer oss nu är om denna bil är ännu ett miljö-UFO i klassen eller om vi faktiskt kommer tycka att det är en trevlig bil till vardags. Så nu kör vi! Stanna vid kiosken i Ornäs då. Ja, precis. 110. 110 kph. Fantastiskt. Här. Ja. Står sidor på hans baklem. Ja. Hyundai Ioniq eller Ion IQ eller vad ska man säga? Ioniq säger de väl alla i Sverige i alla fall. Och det här är Ioniq Electric. Precis. Så den rent eldriven går fruktansvärt tyst. Ja, men faktiskt. Onekligen så. När man säger elbil, många blir ju så här, en snabb som är Tesla då. Inte riktigt då. Ja, 0-100 på 9,9 sekunder. Men den här En har raket men ingen slöbil heller. Så den går den här har ju 28 kilowatt. batteri. Ja, och en Tesla har ju upp till 100. Det talas så mycket om elbil som miljöbil. Och den här bilen har ju supermiljöbilspremie på 40 000 kronor från staten. Men är det verkligen det bästa miljövalet som finns? det är väl lite sisådär kring det, va? Det beror väl på hur man ser det å andra sidan. Ja, alltså rent körmässigt. Absolut, visst kan man väl räkna det här som miljövänligt. Det tycker jag väl. Beroende på vad man laddar och sådär då. Om man inte behöver bygga ut kärnkraften eller importera el från trötta gamla kolkraftverk. Men tar man det från ren el, men alltså då är det ju jättevettigt. Ja, det enda som är väl lite sisådär, det är väl tillverkning av dessa batterier då. Ja. Vi kollade väl lite som hastigast igår. Och vad räknade vi ut? Vi jämförde med din bruksbil. Din Ja, Dacia. min lilla Dacia, ja. Mm. Så runt 4000 mil då har jag släppt ut så mycket koldioxid med Dacians avgaser som tillverkningen av den här bilens batteri Exakt. släppt ut. Exakt. Och när man tittade på Teslorna så var det nästan skrämmande. Vad var det? 18 P100 då kunde jag köra 18 600 mil. 18 600 mil. Så vitt som vi hittade igår så var det i stort sett ingen som återvann litiumet i batterierna. Så pass att man kunde använda det i ny batteritillverkning. Exakt. Det går att göra, men det var inte ekonomiskt försvarbart för det var så pass dyrt. Så då blir det ju fortsatt såna här jättestora litiumgruvor och allt vad det är. Och det är inte så värst nyttigt heller för miljön. Som jag förstod det så var det mellan 150 till 200 kilo koldioxid per kilowattimme batteritillverkningen. Det är onekligen väldigt mycket. Jättemycket. Men det rör sig om flera ton på en gång. Sen finns det väl ett ansvar hos tillverkarna av batterier
utsläppen. Absolut. Och det kommer säkert hända mycket Det genom åren. utvecklas ju hela tiden, men vi kan ju inte spekulera i vad som händer imorgon. Nej. Det här är vad som är idag. Det som tutar, eller plingar, låter som en gamla telefon som ringer, det är att Pierre vinglar över linjen. Precis. Så den här bilen har då Filvarning. filbytesvarning där. Och det finns väldigt mycket system i den här bilen. Vi kanske ska komma in lite på det också. Det här är ju då basic-varianten av Ioniq. Här finns navigation. Rattvärme. Precis. USB-uttag. Det mesta moderna systemen som går att få i tillval på de flesta bilarna finns här i. Ja, farthållaren har ju också krockvarning, panikbroms ifall man kommer för nära. Men också adaptiv. Ja, Väldigt trevligt. så det är väldigt fint utrustad bil. Den ligger prismässigt, vad sa vi? Jag tror 331 000. Ja, där någonstans då. Sen är det ju även premien från staten. Exakt. Så det blir ju inte så tokigt. Det Nej. är under 300 i alla fall. Klarar man sig på den här räckvidden i behov, då har man en väldigt, väldigt trevlig bil. För den... Absolut. Ja, men den är ju väldigt trevlig att köra. Jag tycker att sitter väldigt bra. Det vi tänkte på, det första vi tänkte på nästan, det var att man kan sitta väldigt lågt i den. Ja, Man jätteskönt. får väldigt bra förarposition tycker jag i bilen. Det gick ju även att höja stolarna väldigt mycket för de som är kortare. Så det var jättebra rörelse i stolarna. Men sen interiören, den är faktiskt snygg. Fin känsla i läder och Ja. i knapparna. Det känns väldigt påkostat för att vara den här typen av bil. Det gillar jag. Din gamla smörpump. Blang. Tydlig backkamera. Mm. Ja, skärmen. Här kan man ju få upp i stort sett all information kring eldriften. Man har räckvidd, hur långt det är till närmsta laddstation, energiinformation och där ser man då hur mycket som finns kvar av batteriet. Eller hur mycket man har kvar i batteriet, ska jag väl säga. Hur mycket som finns kvar av batteriet. Ja, det lossnar ju delar under bilen när man kör. En bit i förra hoppet. Ja. Men vad du har ställt om spegeln. Ja. Åh! Grävmaskinen har jag alltid velat haft. Kan jag bygga en egen kulle mitt på gräsmattan? Ja, det är inte. Ja, magiska hemligheter där. Voodoo på Stefan Löfven. Jag tog Apex. Gul terräng, där får du! Spårar vi ur nu igen? Nej. Driften då? Här, det är ju ingen vanlig automatlåda heller. Nej, men i elmotor så har du ju bara motorn, du behöver inget mer. Nej, precis. Det blir billigare servicekostnader, det blir det ju. Och det är ju alltid positivt. Men vad tycker du om styrning och så vidare? Jag gillar Alltså, faktiskt den. Den är riktigt, riktigt bra. Alltså den är väldigt... Alltså styrningen, den är väldigt lätt. Från direkt när man trycker på startknappen, vilket man alltid blir förvånad över, för det är ingenting som har startat. Helt plötsligt så går bilen lätt bara. Men ändå så tycker jag det var känsla i den. Vilket många biltillverkare tappar bort när det är en elservo. Men nej, bra betyg. Sen har de ju olika körlägen. Just det. Man kan ställa in lite grann hur de är. Smarta inställningar. Det finns också driver only på AC:n. Så att har man ingen med sig så bara... Eller inte bry sig i dem. Precis, tycker inte om dem. Då smyger man dit den där knappen.
Den är ju jättebillig skatt. Med notering än så länge. Precis, Stefan har kommit på något. För de har ju även börjat tala om en kilometerskatt på bilar för att kunna skatta även elbilar och sånt. Det är lika tokigt som skatten som blev på solceller på ett hus. För det om något är ju miljötänk. Jag vill generera egen el genom solen. Ja, då måste du betala till staten att du gör så. Förstå att ha en sån här och sen kunna ladda den med en egen. Låt säga att man kanske har ett vindkraftverk eller någonting. Solcell. Då snackar vi miljötänk. Jag skulle haft ett eget kärnkraftverk, ja. En härdsmälta i veckan. Ja, visst. En härdsmälta i veckan. Katten är självlysande. Jättelätt att hitta liksom. Det är kanon. Det är lysande, Sickan. Men nej. Där stoppar vi det. Alltså, som det ligger nu. Nu ligger vi på 14,5 kilowattimmar per 100 kilometer. 14,5. Ja. Det blir intressant, för imorgon ska vi köra plug-in av den här. Ja. Så då är det ju både el och bensin. Men nu åker vi Ioniq plug-in hybriden. Och de stora skillnaderna direkt när man sätter sig i, det är att den här hade en högre utrustningsgrad. Det finns givetvis att välja till i Electric också. Men den här har lite mer grejer och framförallt har den en riktig växelväljare. Så det är en vanlig automatlåda i den här, men det är för att den har en bensinmotor också. Och en 1,6 liters bensinmotor på typ 120 hästar. Precis. Och plug-in hybriden jämfört med den vanliga hybriden har en lite starkare elmotor också. Så man går väl upp till 60 km ungefär på ren el. Precis. Men vi är väl överens om att vi tyckte att elbilen egentligen går lite mjukare, lite finare, trevligare gång helt enkelt. Så är det ju, men en elbil är nästan svår att jämföra med. För elmotorn är ju perfekt. Den har all effekt när du vill ha det. Den går mjukt, fint. I och med att det är en elmotor så behöver du ingen växellåda som växlar, så det blir aldrig någon växling du känner. Och den går tyst. Den är helt vibrationsfritt. Så att med facit i hand kanske vi ska ha provat den här först. Men den här är absolut inte ryckig eller dålig i gången. Men jämfört med en elbil som är perfekt i gången motormässigt, så är den ju ryckigare än elbilen. Precis. Absolut inget man tänker på när man kör bilen vanligt. Och jag tycker det är jäkligt trevligt att ha möjligheten att kunna åka hur långt som helst egentligen då. För att man det är har den stora fördelen. Förbränningsmotorn. För man blir ju onekligen rätt begränsad med att nu tar batteriet slut, jag måste stanna och ladda. Och så kommer det få funka så hur långt man nu ska åka. Det som dock förvånade mig väldigt mycket, det var den låga förbrukningen på turen igår. Den snittade 0,8. Förlåt. 0,28. 0,8 är väldigt lågt för en hybrid. Väldigt lågt. Nej, 0,28 liter per mil. Precis, och då åkte jag ungefär 10 mil totalt sett då. Men det är väldigt lågt. Och då var ju elhjälpen nere på 0 kilometer i räckvidd. Även om den pytsar in där den kan och den laddar ju där den kan när den motorbromsar och så. Men ändå, det är väldigt imponerande när strömmen är ner på egentligen 0. Och den hjälper till ändå så mycket han kan om man kommer ner på 0,28 med en bil som är så här pass stor. En sak som jag stör mig lite grann på, en bagatell. Men i elbilen så var det så pass mycket smidigare gjort tycker jag. Det var just handbromsen eller parkeringsbromsen. Den satt en elknapp mellan stolarna. Jättesmidigt på elbilen. Och
Den här, då har du en pedal. Som en 80-tals Mercedes. Det funkar ju bra. Men hela konceptet, jag föredrog elknappen. Men om de har samma kaross har de elhandbromsen till. Varför inte den här också? Nej, för det här känns ju hela konceptet som en ny bil och sen så 80-tals handbromsen. Kändes lite konstigt. Men adaptiva farthållaren funkar kanon. Nu alldeles nyss så kommer jag ikapp lite lastbilar och sånt. Så den håller en rimlig nivå. Stannar på lite behörigt avstånd och håller kvar där. Nej, den är väldigt, väldigt trevlig. Absolut. Den är... Jag skulle vilja säga att komforten och helhetskänslan, den är ju över förväntan på en sån här bil. Också. Ja, på grund av svensk sommar så var vi tvungna att återgå till studion för att tala in det här för att kunna få lite bättre ljudkvalitet. Yes, det stämmer ju väldigt väl. Men du, om vi ska ta och försöka summera det lite grann då. Väldigt trevlig bil. Absolut. Eller bilar. Ja, båda var enormt trevliga. Men den silkeslena gången i elbilen var ju oslagbar. Ja, det är ju att föredra. Oavsett om man kommer längre med bensinen så tycker jag helt klart att elen är att föredra. Dock så, som säljaren sa, reklammakarna på Hyundai där, de uppger ju 280 kilometer fulladdad. Och det är väl en sanning med modifikation. Precis. Det ska väl vara väldigt optimala förhållanden. Kanske hålla en snittfart av 40 km i timmen och inte ha någon förbrukare på perfekt temperatur. Precis. Då kanske det når 280 km. Mer realistiskt, kanske 19-20 mil. Ungefär något sånt. Men i övrigt väldigt trevlig karaktär i och med eldriften och ingen ryckig gång och så vidare. Och, nej, väldigt fin bil. Absolut. Och för att vara i den klassen så tycker jag bagageutrymmet var faktiskt riktigt vettigt också. Absolut. Riktigt vettigt. Nu testade vi aldrig det. Något nämnvärt. Men det är ju inte sämre än något annat så vitt man kan se i alla fall. Precis. Sen vet inte jag hur det är med lastöglor och sånt där. Men det är upp till motormännen och liknande att titta på. Exakt. Sen var vi kanske lite hårda på det där med batteritillverkning och så vidare. Man ska väl egentligen, om man ska vara ärlig, jämföra med fossila bränslen och framställning av det. Ja, om man tänker sen att när batteriet är tillverkat att det laddas med vattenkraft eller vindkraft som är rent, då måste man även ha i åtanke att det kostar faktiskt koldioxidutsläpp att tillverka bränsle också, alltså fossila bränslen. Ja, absolut. Så det är väl lite grann en rättvis jämförelse, va? Ja. Men du, som vi frågade oss i början där, det är inget UFO. Nej. Det är ju en väldigt trevlig bil. Absolut. Om du fick välja, om jag bara droppar någonting här, nya Golf hybrid, eller om den är helt el, jag vet inte. Och det får väl också motormännen kolla upp om det var el eller inte. Hybrid elgolfen. Hyundai. Japp, jag med. Ska vi säga så? Det kan vi göra. Tack för att ni har tittat. Tack, hej.